was du kennst. Står vi i nattens rum för de ligger och sover. Tänkte vi köra en liten helgvlogg idag. Svärföräldrarna kommer och så. Vi ska ta en promenad och leka lite. Sen ikväll ska vi tillbaka till dem och äta middag. Men ja. Imorgon har vi en liten lekdate här, så jag tänkte vi har inte mycket planer, men vi kan ju ändå köra ihop en liten video av det. Och det är lite kul. Det har varit väldigt mycket frost här idag. Och rådjur och annat trevligt, så ni är välkomna tillbaka. Thank you.
morgon. Idag är det söndag. Inte alls lika fint väder som igår. Men det gör inget. Vi fick lite egen tid och sov morgon för Jonathan vägrade följa med hem. Så han fick sova hos farmor och farfar igår, i natt. Och ja, det var väl skönt. Så nu på morgonen har jag kört ett ryck. Jag har renbäddat. Kör allt tvätt. Brukar försöka göra det på söndagar. Så det är rent inför veckan. Kör diskmaskinen. Jag har varit och handlat lite kanelbullar. För Jenny och hennes minsta kommer snart. Och ska ha en liten playdate. Jonathan älskar leka med hennes söner. Så det ska bli mysigt. Och jag kände att vi hade planerat att göra lite semlor själva. Men jag är sugen på en varm kanelbulle. Så jag gick och införskaffade mig det. Och lite nya tulpaner. Åh, jag är så trött. Men så är det, och torr är jag. Otroligt torr. Det är svårt att hitta tid och sitta och prata i kameran under helgen, även om man har lite mer tid. Vi har faktiskt inte gjort mer än vad ni har sett. Försökt slappna av och återhämta oss. Simon jobbar ju också mycket nu, så ja. Men så är det. Vill ni få hänga med lite idag så får jag sitta och redigera denna lite senare när allt på agendan är gjord idag. Så ja, ni får ha en mysig dag helt enkelt. Så hörs vi sen. Stund. Jonathan har somnat i vår säng. Han brukar ju inte sova på dagarna, men han var väldigt trött nu. Så vi tänkte väl avsluta vloggen här. Så får vi påbörja en annan. Nej, det blev bra. Dåligt. Ja. Titta! Nej, nu blev det. Det ja. Ja. Men vi säger väl hej då.